På 80-årsdagen inspekterade också konungen trupperna på Ladugårds fjärde. Rak och spänstig satt han på sin häst. I sanning en konung värd att vördas, älskas och beundras av sitt folk. Till födelsedagsoarén i Vita havet hade 1500 gäster inbjudits. Kronprinsen höll hyllningstalet för sin fader. Vi lyckönskar dig till att vid full mannakraft, till själ och kropp, få gå över gränslinjen till det nionde årtiondet av din levnad. Och vi bringar dig en innerlig välönskan för kommande lyckliga år. För hans majestät konungen, min kära far, en vördsam och hjärtlig skål och ett fyrfaldigt, kraftigt svenskt leve. Leve konungen!